Jag har pinky-knappen som nosställsknapp. Ja, men det har jag också. Det är bara det att när... Beroende på modul så är det ibland så att man trycker en gång eller håller in. Håller du in? Ja, Hornet där är ju nosljusstyrningen typ by default på, så håller du in den för ökad utväxling. Jag uppfattar att vi har begärt boom-booms över land, om jag förstod det rätt. Nej, no boom-booms. Jag hör inte no, så jag kör boom-boom över land. Ljudet av frihet, vet du. I vårt fall bokstavligen. Uzi 1-1, ready to start. Jag är på väg. Uzi 1-2, klar för start. Jag har honom. Det är fattat. Jag ska bara se till att jag följer dig. Ja, Mach 0,9 får vi bra hastighet. Över land. Ligger i linje bakom dig. Typ 60 miles från honom. Uppfattat. Jag har honom också. Jag har låst på honom så att jag har det på botten. Jag är uppe i höjden så vi ligger samma. Det lät som en bom-bom.
får du se. Told you! Jag har fått betalt av georgiska... Frihetsrörelsen? Nej, de georgiska glasmästarnas riksförbund. Nej, det är ju ändå Frankrike som står för notan, så... Vi jobbar ju här, vi är ju här på Georgiens uppdrag, så det är de som, staten som tar ansvar. Och du tror att georgiska staten har pengar att betala reparera folks fönster? Ja, jag skickar räkning till makaronen. Sen när han får se räkningen så är det våra karriärer som ryker. Eller inte min då, därför att jag, min flight recorder kommer visa att jag låg på 0,9. Och när det här är över så är vi nationens hjältar. Efter att ha dragit Frankrike in i ett krig med Ryssland, ja. La pudding de arsenic! Vill du gå in och lägga dig i formation med honom så ligger jag bakom, eller vill du lägga dig bakom eldberedd? Jag tar formationen. Jag menar om de ser ditt anlete så... kommer de bara bli rädda alltså. Jag anropar så fort jag ligger in till honom. Se till att vara lite synliga för passagerarna först också. Om han hade stängt av radion av misstag, hur hörde han oss? Ja, du höll ju på att ljudbanga runt där, så att det är klart han vaknade väl lite. Knappast ljudbanga. Jag såg till att han såg mig. Det är en stor skillnad mot vad du gjorde tidigare. Okej, återvänd Kotassi. Ja, du är flight lead, så jag flyger långsamt i väntan på att du ska överta ledningen. Mm. Lugnt, jag är på väg. Wee! Tror du det hette? Wee? Shooter ligger på ungefär 300 knop. Om jag läser rätt instrumentpanel, det vill säga att det inte är en garanti för det. 350. Ah, då läser jag rätt instrumentpanel. Någonting har gått rätt med livet. Jag vet inte varför, men jag gillar faktiskt det. Jag står längst upp i hadden också annars. Jo, men det är den jag tittar på. Jag vet inte varför, men båda Raspams moduler... Mirage och Carrion. Det skulle vara väldigt bra om båda, de har en speciell känsla. Bra, 300, 4100, at 7000, flanking.
Alltså de känns splittrade nya och putsade, men de är trevliga moduler. Uzi 1-1, bra 299-4100 at 6000 flanking. Ja, vi fick tydligen inte mycket. Uzi 2-1, bra 299-4100 at 5000 hot. Jag har fattat. Verkar som jag låg i lite för låg fart för att kunna matcha den där svängen. Nej, men just Miragen var en stor överraskning. Jag kommer inte riktigt ihåg varför jag skaffade den. Jag vill minnas att det var det, och Miragen lät lockande. Och jag har gillat den ända sedan dess. Harrier, samma sak. Köpte den inte riktigt för att jag ville ha den, utan för att jag liksom tänkte att ja, men Harrier kan väl vara rolig och pröva på. Ja, och den är rolig. Nails Mix 9, klockan 12. Det låter ju roligt. Betyder det att vi borde slå på Master Arm? Nej, det tror jag inte. Jag ligger på 0,8 Mach. Draget är ju att identifiera. Så osäkrar du din handkamera istället? Min handkamera, jag råkade lämna den i mina Magic 2-missiler. Får gasa på lite så det ligger lite närmare så det blir lite snyggare bilder. Jag vill inte att min cockpithuv spräcks av nästa ljudbang du har för dig. Nej, det ligger bara i 85. Ja, jag ligger lite snabbare än så jag ska... Jag får försöka sakta in lite. Då, om du bara kör några sekunder med luftbromsen så borde du... hamnar rätt. Det var för många sekunder. Har du fått upp någonting på radarna? Ja, nej. Jag har upp till 80. Radan, men jag har inga kontakter. Jag ligger i och för sig inte riktigt exakt på den kurs de angav oss. Jag ligger mer på 295 än 300. Uzi, 1-1. Request bogey dope. Uzi, 1-1. Ja, men då ligger vi rätt. Å andra sidan... nu vet jag vad jag gör för fel. Det är inte en rolig tanke. Uzi 2-1, bra 296-450 at 7000 hot. Jag har ju inte justerat radar... Jag har dem på radarvarnan i och för sig. Uzi 1-1. Bra 296-450 at 7000. Nej, men jag har ju inte justerat min antenn. Nej, det hade inte jag heller. Vi får se om en eventuell justering i elektronikmattan.
Sonic. Jag fattar inte. Det är också lite lägre än vad jag är. Mm. 12 000. Målet ligger på 7 000 så det är... Jag tror att den skannar för högt med radarn. Där! Jag har radar. Jag har den på radarn. Den här gången får du gå nära så agerar jag livvakt då. Jag har visuellt klockan 12. Finns det ett flygplan? Ja, jag saktar in här. En bär med eskort. Jag har fattat. Uzi 2-1, merged. Jag har låst på bären. Ja, jag går upp jämsides och... Gör så. Fotografera lite. Gör så. Jag kommer runt. Lägger mig lite bakom. Jag ska bara se till att de vänder om innan. Jag tror att någon skulle märka om jag skickade en 530 på lead flanker. Ja, den andra flanken. Det är därför vi har två robotar per flygplan. Ah, ja, jag får med mig med dig.
Är du inbound, Senaki? Ja. Okay. Bränsle är... 4000 för mig. 4000? Det är 1,7 per tank. Och, jag har 1400 totalt. Jag har betydligt mer än så. Jag har... Du tittar inte fel nu, va? Nej, det är inte. Jag har 1750 per tank. Och totalt... Du vet att de där siffrorna som visas ovanför själva staplarna där, det är internt respektive totalt. Ja, ja, det vet jag. Ja, då korrigering, jag har 17 totalt. Jag trodde det var två tankar och de dränerades från varandra. Så. Eller dränerades samtidigt. Men, ja. Jag har mer bränsle än dig i alla fall, så du får landa först. UC 1-1, downwind. Försök att inte spränga några fler fönster, bara. Det känns som att de kommer närmare. Landa med rushen här gången. Jag brukar vara rätt dålig på det. Framförallt när jag kom in så här snabbt. Här! Jag förlorade ett ställe. Inget bra för oss. Nej, det gjorde inte det. De flygande fransmännen, mina damer och herrar.